네. 아우. 이게 뭐니? 코 마스크 쓰세요. 얼굴이 더 스타일이. 나 오늘 피부님이에요? 그 비스라 로스 콜븐 시트 파스. 네. 파스라. 근데 det kanske beror på någonting. Det ska vara så. Du ser innedörren har ju knas på. Men... Sitta igen. Nej. Får pröva? Inget flip-flop. Det där var lätt inte bra. Hissen. Det stod någonting här förut. Jag hörde liksom pang, hörde jag. Vänta, gör om det. Jag skulle bara pröva att rycka i dörren. Och då stannar Hissen här. Ja, och då stod det allt så för oss. Snyggt jobb. Åk ner nästa så får du se. Nästa morgon? Ja. Fyra. Ja. Så ska jag trycka upp den nästa hiss så får du läsa.
Nej. Bara tvärvända utan att öppna in dörren, såg du så. Såg du så. Åttonde våningen. Eighth floor. Kör ner. Going down. Hur länge har hissen där borta varit avstängd? Hur du sen i fredags? Oj, vad var det för fel på den? Nej, men det vet du, det inte alltid hända just strax innan veckoslutet. Nej, inte varje vecka, men när det händer. Då händer det alltid att det blir flera dagar. De prioriterar inte såna här saker när det finns en hiss.
Och det är väldigt ofta att det är något fel på någonstans. Ja. Kör uppåt. Gör in allt.